Evangel, så här att jag är på Friskis och Svettis nu i Lerum. Så ligger jag bredvid Torpskolan. Men om ni inte var det ligger exakt så kommer jag typ säga er i nästa video. Men jag tänkte bara säga att kan ni öka följare nu till Tindra? För att hon behöver mer följare, för det har varit 50, 51 och 52 följare på TikTok. Så snälla öka nu. Men om ni till sista kollar Zero Raspberry som är så här. Den är jättegod. Den smakar hos hallon verkligen. Och hallon är hos raspberry på engelska. Men så här är det hörni, att som jag sa där, att jag är på Friskis och Svettis. Det är så här att jag jobbar med här på tisdag och torsdagar här på förmiddagen. Och sen är jag här på kvällen också på torsdagar klockan 6. Och jag och jobbtränar, alltså tränar då. Men andra ledare. Om ni vill se en till vlogg därifrån, alltså härifrån igen, fast i salen, så kommer det nästa video och i nästa torsdag så kommer. Och om ni vill se mer av arbetsjobb här på Friskis eller på Stenkullen, det är ju bara i alla fall, så kommer jag en till vlogg därifrån. Om ni vill se en vlogg där jag tindrar testa olika godisar eller vad vet jag, så kommer vi också tipsa om det. Och så kommer jag tindra också en house tour också på Aggegården. Det kommer härnäst. Så missa inte det. Men om ni ser resten av mitt gäng här på Friskis på tisdagen och torsdagarna, så kommer jag tipsa er om det. Så glöm inte att prenumerera nu och öka nu. Och följare på TikTok. Jag vet att ni kan det. Så kom igen nu. Och dessutom. Ifrån mig och Tindra så vill vi bara säga tack så mycket för alla följare och prenumeranter och så. Om ni fortsätter prenumerera och följa oss. Så blir vi jätteglada. Om ni vill ha, vad vet jag, sån här frisk. Jag menar svettband om mig. Så kommer jag också dreja. Nu ska jag komma ihåg här. Alltså, om ni vill ha svettband så kommer jag och Tindra fixa sådana. Som vi så YouTube på istället. Inte så helt svart utan som jag har fått härifrån. Utan svart mest sådana YouTube på. Antingen röd text eller vit text. Så kommer vi ge en sån till er. I så fall. Och om ni vill ha halsband av oss så kommer vi fixa det också på jobbet. På måndagarna. Så missa inte det. Om ni har sett en vlogg så kommer det imorgon. För imorgon är fredag igen. Så glöm inte det. Ha det bäst nu. Nu måste jag fortsätta med TikTok nu. Innan jag går iväg till trädgårdarna. Så glöm inte att prenumerera. Glöm inte det. Ha det bäst nu. Och kom ihåg att öka nu på följaren nu. På TikTok. Ha det bäst nu. I love you. Bye.